35 sexton et loterie er lotter numrera de från 01 till 100. Vinst delas ut på de lotter där siffrorna är lika. Till exempel 33 och 77. Så vi kan tänka på att vi har alla möjliga utfall som är 100 stycken. Lotter är det. Den som är gynnsamma kan det vara. Har vi 33? Nej, det är 33. Det börjar med 11. 11. 22, 33, 44, 55, 66, 77, 88 och 99. Man räknar redan så 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 stycken bara. Så frågan är vilken är sannolikheten för en vinstlåt? Så sannolikheten är det vinst. Så har vi 9 av 100, alltså 9%, om man säger så. 0,09 eller 9%.